be so absurd. Right? Right. Och då håller man käft, det kan jag tala om. Välkommen, ja. Margareta Krook. Tack. Margaret Thatcher, hon firar sin 70-årsdag något så otroligt med jättepartaj i England. Ronald Reagan ställer till med en sån här enorm tillställning där varje biljett kostar $25,000. Det är inte dumt. Vad har kungen ordnat för dig på söndag? Ja, fråga honom. Nej, inte. Du ringde hit och sa att ska ni hålla på med något firande, då kommer jag inte. Nej, det där med fylla år, det gör man ju oavsett man vill eller inte, vill jag bara säga. Så det är inte så märkvärdigt. Nej, jag ska jobba på söndag. Du ska jobba? Jag jobbar på söndag. Varför då? Därför att... Det är en pjäs och så går det intäkterna till barncancerfonden. Mm. Och det tycker jag... Det känns... annars är det så meningslöst. Fylla år, det är ingen förtjänst. Det är ju ingenting som man gör. Jo, gör man ju. Men det är alltså det bästa sätt du tycker som man kan fira sin födelsedag på. Jag tycker det är ett alldeles utmärkt sätt, det måste jag säga. Framförallt kommer ju publiken att njuta alldeles oerhört. Mm. Men njuter du när du står där och spelar Gertrude Stein? Ja, det är väldigt tudelat här. Nu går vi in på saker. Njuter, det vet jag inte, jag kan inte påstå att det gör, men det är en intressant människa. Mm. Och det... Men är det skillnad för dig nu, med all din erfarenhet, att gå in i en roll och gestalta jämfört med när du var ung och nervös? Ja, jag är lika nervös nu. Är det? Jag är nervösare, tror jag. Mm. Och det beror på... Det vet jag inte. Mm. Men de säger, det är så trevligt, nu är ni så gammal. Så nu vet ni verkligen vem ni är. Och då kan jag säga, nej, inte en aning vem jag är. Mindre än någonsin. Mm. Jag snappade upp i sminket där ute. Egentligen borde man sända från sminket, för det är mycket roligare där. Då hörde jag att du sa, berätta någonting om när du sökte in på Dramaten och var 20 år. Och vad hade någon gubbidiot sagt då? Ja, de sa så här, att jag ska... Jo, ni kan väl söka till teatern. Det står ju alla fritt. Men ni måste operera om er. Det går inte att se ut så där. Hur reagerar du då? Ja, man är ju inte normal om man inte blev lite störd. Ja, det var inte ordet. Klart jag blev ledsen. Jag var bara 20 år. Men jag hade inte råd. Men herregud, gjorde man sånt då överhuvudtaget? Ursäkta mig, men det är inte 1700-talet. Nej, jag trodde det hade kommit de senaste nej, kanske 20 nej, nej, nej. Åren. Nej. Klart man hade gjort saker. Men du blev ledsen och sen har du ägnat livet åt att göra revansch? Revansch, det är ju bara att arbeta på. Jag menar, det är ju inte det gäller. Men under den vissa perioden så skulle man se ut på ett särskilt sätt. Det gör man inte idag. Man får se ut som en vanlig människa. Idag? Ja, visst får man det. Menar du det på Dramaten? Klart man får. På Dramaten man får se ut på varenda teater som du vill. Hur ska man annars kunna göra olika människor? Ja, men Cher satt här för en stund sedan. Ja, men det bryr jag mig inte om. Det är Cher. Ja, men hon berättade om hur det är. I USA, så där får man verkligen inte se ut som en människa. Ah, det är filmbusiness. Mm. Och det är något annat? Klart det är. Det tror jag. Mm. Eller det vet jag. Mm. Hon sa i alla fall också att det är mannens värld. Det är männen som bestämmer. Är det så också på Dramaten? Nej, men det tjatar om Dramaten hela tiden. Och vid teatern överhuvudtaget så finns det mindre kvinnliga roller. Det skrivs mindre för kvinnor än för män. Det får man acceptera. Mm. Men är det männen som bestämmer också? Nej, jag tycker att kvinnorna är med i leken. Absolut. Mm. Det finns... Nej, det stämmer inte. Inte idag. Är det sant att du gav en teaterchef en örfil? Ja, det är helt sant. Det är sant? Ja, därför är jag så timid och lugn. Du, berätta om det då. Nej, det kan jag inte. Det kan jag inte. Det är klart att jag blir arg. Och då blir jag arg, vet du. Nu är jag inte arg. Men när jag blir arg, då spricker taket. Det är klart jag klappar till honom. Och det är ytterst ohövligt. Och det är ingen du ska påminna om. Det är ju så med dig faktiskt. Att jag är ju van att intervjua alla möjliga. Men du har enorm integritet. Jag känner så att man frågar inte dig om vad som helst. För då,
Kan det kanske hända något farligt? Nej, vadå för fråga? Då undrar jag så här, hur har du det med dina handväskor? Oj, det är ett sällsamt förhållande. De ställer jag överallt där det går att ställa en handväska. Mm. Och sen har jag ställt den där och sen går jag och sen kommer jag då bara att ställa den. Jag ställde den på Hötorget en gång med ett gage i. Jag tyckte det var så vackra blommor så jag tittade, åh vad vackra blommor, jag måste köpa någon. Nej förresten, det gör jag en annan dag. Ställde handväskan, tog en taxi, åkte hem. Halva vägen på Strandvägen så gallskrek jag. Och taxichauffören fick hjärtsnurp, vände bilen i luften praktiskt taget. Och fram till Hötorget. Och där står den. Ja, för det var nämligen dit jag ville komma. Att när man, som jag också gör nämligen, ägnar halva min tid åt att leta efter min handväska, då upptäcker man hur ärliga folk är. Ja. Mycket ärliga än man tror. Ja, då. Jag har hängt den på portar och jag jag har lagt den överallt, ska jag säga. Okej. Okej. Stefan, du skulle komma här nu, var det tänkt? Hej, Stefan Sundström ska avsluta här programmet. Jag vet inte om ni känner varann. Nej, vi träffades där ute. Han ska framföra en låt som heter Nästan som reklam. Ja. Varför heter den Nästan som reklam? Ja, för att jag har blivit så liksom bucklad i huvudet av all reklam-tv jag har sett. Vadå bucklad i huvudet? Ja, men det är väl det man blir. Nej, men jag har sådär, eller jag har suttit och känt hur deprimerande det kan vara med reklam-tv att titta på. Men varför? Inte för att det är någon slags reklam, yta, för att det är någon slags, om jag ska vara snabb då, någon slags yta som dels inte finns i verkliga livet och som gör att vi människor som går omkring och, utanför den här reklam-tvn känner att det här är ju inte på riktigt, utan inne i reklam-tvn är det på riktigt någonting, något sånt. Mm. Det är svårt att säga så här kort. Men Margareta, du gjorde ju faktiskt reklam. Mm. Som nästan inte var som reklam, som faktiskt var som konst, kan man säga. Flora. Mm. Med Ernst Hugo. Ja, vi improviserade. Ja. Och det var rätt roligt. Det var det. Ja, men jag älskar smör. Smör? Jag älskar också smör. Eller vad heter det? Margarin. Eller, låt mig nu få bevisa här. Margarin. Ja, men gå efter ditt paket. Jag vill inte ha smör. Jag vill inte ha margarin. Jag vill ha smör. Du vill ha smör. Därför att jag tycker bäst om margarin. Nu får du pröva detta. Detta heter Flora. Annars kan du gå efter det. Jag förstår inte. Varför ska jag ha bråk om det här att du tycker om smör? Margarin. Pröva nu, ska vi se. Vi delar på den här och så tjatar jag inte. Det är jättemjukt, jättegott och väldigt lätt att bre. Ja, jag tycker det är mjukt. Jag tycker det är gott. Väldigt gott faktiskt. Mm. Ja, jag tycker mycket bättre om smör. Margarin. Smör! Smör? Ja. Jag sa ju Flora. Nej, men gossinhäverna. Ja, det var roligt. Det var roligt. Ja, det var roligt för vi improviserade. Ernst Hugo är så himmelens roligt. Ja. Och ja, det blev som det blev. Så det är nästan den enda reklam som jag gillar, men den är ju faktiskt väldigt bra. Ja, ja. Okej, nu ska jag göra reklam. Nämligen för vårt nästa program. Som kommer nästa fredag. Klockan 21:05 och då ska jag avslöja vad som händer bakom kulisserna när man gör reklam för en ny film i Amerika, nämligen Apollo 13 med Tom Hanks i huvudrollen. Tom Hanks, mycket trevlig kille för övrigt, kan man säga väldigt fina saker om kärlek. Dolph Lundgren kommer också hit och flera mycket intressanta personer. Stefan, du ska avsluta det här programmet. Nu är det reklam till han för mig. Okej, varsågod. Okej, tack. God morgon TV4 med Bengt och med Malou. I köket så stod radion, sjöng om kärlek, hopp och tro. Ingen sa något, muslindamma, jag går till plugget, hej då mamma, hej då pappa, där du står i dina skor. Hon som var en mamma väntade tills allt blev tyst.
Och sen ringde hon sig sjuk och sa migrän. Tyvärr var trist. Och sen åkte hon till stan för att vara för sig själv ett tag. Var anonym och rå sig själv en enda dag. Hon var nästan som reklam, som en vacker okänd som alla ville ha, som en spegelbild i skyltfönstret, som en ouppnåelig stark, fri och glad. Hon gick och såg en film där människor älskade varann, och hon tänkte på sin kvar att så där gör aldrig han. Ut ur biografens vila, ut bland cities folk och bilar. På vägen på ett fik såg hon sin man. Och han var nästan som reklam, som någon vacker okänd man fast likadan. Det var som på TV.